nekdo přišel. Graham Brothers je stovko. Je to hezké, jsem přišel. Podá nás to mají kůry. Jup, mají kůry. Zajímavé. Warning six. Vi har att Kungsgatan 17 och dist. Eller vad heter det? 1, 5, 4, 4, 2, 2, 4. There's no stop button. Let's get tested tomorrow, I think. Warning 10. Yes, det är handen mellan. Det finns fotosel längst in. Mina händer är för tjock för det. Jag ska komma åt hela vägen ut mot listan. Bottenvåning. Det är en återbit alltså.